Hej allihopa, idag är det rackartygsgrejer på gång. Ni är välkomna tillbaka till en ny video. Vi kör igång på en gång. Jag har lite att städa upp här. Om ni vill prenumerera på kanalen så trycker ni på den här. Om ni vill se på någon annan grej så trycker ni på den här. Och till nästa vecka eller till nästa video så får ni ha det så jävla bra. Ha det bra, hej!